Fyll i nästa tal i tabellen om talen ökar med lika många procent båda gångerna. Så vi tar skillnaden mellan 220 och 200. Så får vi 20. Så om ni vet vad det här nu är, förändringen är ju skillnaden dividerat med det gamla värdet då. Då får vi förändringen. Så vi har förändring. Är lika med skillnaden är ju 20 genom det gamla värdet 200. Så har vi en tiondel. Så den där som är förändringen. Eller 10%. Då kan vi göra så att vi har från 220, det nya värdet som blir gamla nu, multiplicerar med en tiondel. Så får vi 22. Så har vi här 220, addera med 22, är lika med 242. För er kanske som vill göra på annat sätt. Det finns ett annat sätt att göra. Så skriver jag här då. Det finns ett annat sätt att göra. Då tar vi det nya värdet. Dividerar med det gamla värdet. Nej, 200 bara. Så har vi 22 genom 20. Och då har vi den nya som blir gamla när de multiplicerar med 22 tjugondedelar. Då får vi nolla där. Så har vi 22 genom 2 är ju 11. Så har vi 22 multiplicerar med 11. Så 22 multiplicerar med 10 är ju 220 plus 22. Så 220 plus 22 är också 242. Så ni får välja på det här sättet också. Eller ni kan göra så här. 220 multiplicerar med 1,1. Därför att det är ju förändringen. Så får ni också 242. Så det finns olika sätt att räkna på det. Det är samma sak här. Så tar vi skillnaden. 50. Subtraherar med 40. Så tar vi 10. Så förändringen är lika med 10 genom det gamla, det är 50. Alltså en femtedel, 0,2 eller 20% förändringen då. Minskningen av 20%. Så det finns olika sätt ni kan göra här nu. Vad ni kan göra är att ni har 40 och sen multiplicerar med en femtedel. Då har vi 8. Sen har vi 40 subtraherat med 8. Då har vi 32. Så det skulle stå 32 där. Ett annat sätt som ni kan göra är att ni har 40 multiplicerat med 4 femtedelar. Därför att ni ska ta bort ju en femtedel. Så den här är ju 8. 8 gånger 4 är ju 32. Det är annat sätt att göra. Ett annat sätt att göra är att ni ska ta den nya, alltså 4, 40 genom 50, multiplicera med den nya, 40 ändå. Okej, så att ni får den nya. Så har vi 40. Vi kan ta bort en av dem. Så har vi 40 gånger 4 är 160 genom 5. Så får vi också 32. Så olika sätt att göra. Men den ger samma svar.